Anne-Frid Lyngstad, var det här oväntat? Ja, det tycker jag nog. Jag hade inte vågat hoppas på det alls. Hade du någonstans en känsla av att den här låten ändå skulle gå hem hos den europeiska publiken? Ja, det trodde jag nog. Jag trodde att det hade en god chans, men att vi skulle vinna, det hade jag faktiskt ingen aning om. Vad i så fall hos den här låten var det som du trodde skulle slå? Ja, titeln mycket tror jag, Waterloo. Stickan Andersson, du har författat den här låten. Varför skriver man en slager om Waterloo? Ja, man skriver en Eurovisionsslager. Det innebär att man gör en slager inte för Sverige utan för Europa och världen. Det första man då gör är gärna att man tar en titel som man tror kan förstås utav alla. Vi hade en liknande förra året och vi gjorde någonting som heter Ring Ring som gick igen i samma titel på alla språk. Förra året så gjorde ni en slager om hur man ringer till varandra. Det här året gjorde ni en slager om hur 40 000 människor dog. Cyniskt uttryck. Nej, det var väldigt cyniskt uttryck. Därför att det var ju inte alls meningen. Utan Waterloo är ju ett känt begrepp världen över. För står ju för någonting som har hänt i historien. Det har ju inte alls någonting med människor som dog. Det var verkligen att vinkla grejen, jag måste säga det. Vad betyder det för Sverige och för svensk slagerproduktion att vinna en sån här tävling? Till att börja med betyder det, tror jag, en väldig massa för Sverige som turistland. Jag tror att en massa människor efter 19 år som vi har hållit på med det här och varit med i Eurovisionen äntligen vann. Det betyder att det kommer en massa journalister från hela världen nästa år till Stockholm. Roland Eivort, underhållningschef vid TV1. Har Sveriges Radio överhuvudtaget ekonomiska möjligheter att arrangera det här nu? Jag ska vara ärlig så vet jag inte det idag. Vi ska göra en analys av det. Ettan har väl inte knapert, men vi tänkte låna av tvåan. Är det egentligen någonting att vinna en slagerfestival för TV1? Ja, vi vinner inte så mycket så det var väl ganska bra. Pengar har vi inga, men vi ska gå till Riksbanken och fråga.